Sådär då. Då börjar vi med teorin, Bill. Yes. Ska vi se här. Fråga ett. Om du råkar köra på och ha ihjäl småvilt som småfågel, mord och räv. Vad gör du? Ja, då stannar jag bilen och så går jag ut och gör en kontroll på djurets skador. Och så gör jag en bedömning på om jag kan ta hem det och stoppa upp det. Det är bra, Bill. Man ska ta reda på allt som djur har, både skinn och kött. Yes. Fråga två. Om du råkar köra på en cyklist, vad gör man då? A. Kör därifrån. B. Låtsas spela blind och peka på handikapptillstånd när vi har inne i bilen där. Eller C. Kolla hur det är med den påkörda och så ringer man sjukvården. Ja, det måste väl ändå vara B. Man spelar blind och pekar på handikapptillstånd när vi har i bilen. Helt rätt, Billy. Du har ju pluggat på. Yes. Ja, fråga tre. Vad är det de har på vägarna i Stockholm som vi inte har här uppe? Oj, fan kan det vara. Köer och inaver. Ja, den får du rätt för. Men annars är det salt. De har ju salt på vägarna och vi har ju grus. Just det, fan det var. Ja, jag tycker vi kan göra en yttre kontroll av bilen här så åker vi vidare sen. Så du kan göra en kontroll. Ja. Det är bra, då kan vi åka. Ta nu ett djupt andetag och så koncentrera dig. Ändå starta bilen och så börjar du köra sakta framåt. Bra. Ja, Billy, då kan du ta och gasa upp bilen till 100 km i timmen här. Bra. Fan, gör du, Leif? Ja, fortsätt. Jag ville bara kolla reaktionsförmågan så att kör ner till rondellen där borta så. Ja, Billy, då har vi en liten rondell framför oss. Och hur gör man för att enklast och smidigast ta sig igenom en rondell? Bra, Billy. Då har vi pluggat på lite grann. Ja, då. Ja, Billy, den här är lite svårare. Nu ska du ta hjälp av den här trevägskorsningen för att vända bilen. Okej. Gjorde jag rätt, Leif? Ja, det var rätt, Billy. Bra jobbat. Du kan ta av backen nu så börjar vi åka hemåt. Helvete. Vad fan är ni håller på med? Ja, fråga inte mig. Det är brorsan som kör. Jag är blind. Men vad fan skämtar du? Du kör med en blind brorsa. Billy, ta och lägg av. Nej, det räcker. Men du kan ju för fan inte sätta en blind snubbe bakom ratten. Billy, skärp dig. Lägg av med de där ögonen nu. Det räcker nu. Nu jävla känner jag igen er. Ni är de där jävla bröderna Öhman. Va? Hörrni, jag ska fan ta ert jävla regnummer och jag ska anmäla er något så inåt helvete. För ni måste fan sluta härja runt den här jävla bil. Fattar ni det? Hur gick det där då? Ja, kör bara härifrån. Starta bilen. Och lägg av vår påsna med ögonen. Den kan fastna i skallen på er. Kör nu.